Nu börjar du se så där otäckt bra ut igen. Ja, nej. Det är goda ski och flax med god form så flax. Tränar lite inemellan och så det hjälper det men nej då det var ett bra löp. Jag är förnöjd med det. Petter Northug just här och han sa det är ingen idé vi åker imorgon, det är bara att ge dig pokalen direkt så kan vi spara kraften. Mental game är det det kallas. Nej, det är bra, det är morsomt, det är sånt det ska vara. Det blir en tuff distans imorgon, det är väl inte så ofta att det är någon som har klart att hålla undan för fältet bak, men jag ska lova att jag ska pröva. Men du, berätta din form nu, var är du? Om vi säger att det finns ett 100%, var är du nu? Nej, jag är i mycket bra form, det kan gott att jag är i mitt livsform akkurat. Jag har lagt upp till att vara i bra form från start på World Cupen i år. Jag har lyst att gå fort för jul, pröva att få tränat bra i jula så vara i god form i Tour de Ski. Det är liksom så långt jag har tänkt än så länge och så får vi se, men förhoppningsvis har jag truffat bra med formen här och det är jag väldigt nöjd med. Vi är lite glada i Sverige idag ändå över Martin Johansson lopp. Noterar du det? Ja, det borde du vara. Han gjorde ett kämpelöp och så länge ut att han skulle vinna hela löpet så det var ju var absolut fantastiskt bra för Martin och hoppas han tar med sig självtillit och visar att han kan vara med och kämpa bland topp 5 resten av vintern. Du är lite med tanke på det du sa att ingen i Bruksvallarna skulle ha varit topp 15 i Beitostølen. Nu hade Martin 8 norrmän bakom sig då. Ja, exakt. Det är bra att säga lite sånting för att bli folk lite förbannade så har de lust att visa det, vet du.